Ja, lär man dyka rätt in i skiten. Ta ett djupt andetag så blåser vi på. Jajamän, vi är i min Pessarus och blåser på. Ja, det blir lite Snack nu här. Det var en sjökapten som hade av sig. Han åker runt hela jorden och hör av sig. Hela tiden. Mm. Eh, ja, men jag hade några idéer om vad det där kunde vara. Och, och eh, ja, så sa jag det. Jag tror det kan ha med att göra. Så, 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 han sa att han trodde det hade med Syrien att göra. Så han sa, jag tror han har med Wärtsilä att göra, sa jag. Då, då var det, så kom det, tog det en paus. Det kallas ledning till vidare ledning. Hej! <laughs> Ja. <laughs> ja. ja. Man kan säga utan, utan, utan hjälpkärror så händer det inte så jävla mycket ombord på en båt faktiskt. Huvudmaskin eller inte. Nej. Faktiskt alltså, Man är lite tårögd så här i fred och allting. Vilken jävla skitfredag som helst. Det fredan av alla fredagar på hela den längsta friden på Ja, Den långa dagen kan man nästan säga. Va? Då har med han John Wayne tror jag. Mm -hmm. Han om landstigningen i Normandie, den långa dagen. Det är det. Jag kommer det, att, tänka det, att de långa det. knivarna det natt. natt ja. mm. Det var något annat. Det var något ihop. Ja, precis. Det var mm. samma gäng i bakgrunden i alla fall. Liksom. Tänk alltså. Fantastiskt. Det är den 29 mars. Det är året 2024. Det är Easter Friday på engelska, eller långfredagen på svenska. Och Då, då är det dags för ett jävla fredagsmysande! Men det heter nog inte, friday. Det heter, heter inte eller friday, det heter nog Good Friday va? Nej, easter friday tror jag heter. det heter. Aftan, är good, ja, för är det är Vi vet vilken dag vi pratar om. Så får vi ja, det gör vi. Ja, det alltså precis. Mm. Ja, vi är inte så noga med orden i det här programmet. Nej, inte på det, <laughs> <laughs> ja. ja. Ja, det där är ja. speciella tider helt enkelt. Det är det. Ska vi börja med att tacka lite innan? Det tycker jag absolut att vi gör och som aldrig det största av tack för att ni väljer att fira påsken med oss på det här viset och att ni framförallt är vad ni är i det här folkbildningsprojektet. Och, ja, de flesta börjar se att det kan ha något med det att göra i alla fall, men sen är de lite sådär dissonanta ändå, för det, det kan inte vara så där jävla illa som de säger. <laughs> äh. Och ni har då rätt det är värre ändå. <laughs> men det tar vi senare. Ja, precis. Vi får gå igenom den första dissonansen först. Så. Ja. Ja, som sagt, det värsta av tack då alltså. Det största och bästa och varmaste och mest hjärtliga och så vidare för gåvor på swish och patreon för att ni fördjupar er på karnova.se och för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är ju lite, ja, det, det känns nästan lite konstigt att sitta här i det här äh, medåkat liksom. Är det Inte van vid här? Nej, nej. Jag var med här. <laughs> jag har det var varit mer uppförsbart än så Det har varit trögare kan man säga. Ja, ja. Men nu verkar det fan lossa både här och nu. Mm. Ja. Nu är det vila på, vila på steget för att få ut steglängden helt enkelt som gäller. Och eh, det känns ju fantastiskt. Det måste jag säga. Och dramatiken är ju liksom vad den är då. Det drar ju ihop sig rätt så ordentligt skulle man kunna säga. Utan att överdriva det allra minsta så. Mm. så är det ju. Fantastiskt. Ja det tycker jag. Det är fantastiska tider att leva i. Mm. Definitivt. har ja, varit med något liknande. Ja vi börjar med något smått då sådär som inte spelar så stor roll. Ericsons... infrastruktur. Ja typ. <laughs> Erikssons program för efterlevnad är nu godkänt alltså av Ja, amerikanska justitiedepartementet och så där och så vidare. Men, men frågan är vad det innebär då? alltså. Det är ju någonting som är färdigt nu uppenbarligen. Det kan vi nog anta utifrån mm. det. Ja. Mm. Mm. Någonting är klart. Ja, det, det kan man säga. Och, och det är ju praktiskt att ha en internationell standard för allt det här. Mycket. Ja, det, det är ju ingen dålig idé. Nej. Och det gäller ju inte bara till det det gäller allt från järnvagnar till järnvägar. Ja det är ju det alltså. Konstigt det har blivit så. Ja det är ju konstigt. Mm. Du den där Torsten Notin alltså som satt som en påvit palats ritade åt Tessin då. Mm. Jag skrev inte han om Malmöavtal där har jag för mig, alltså på 20-talet redan. Han var inblandad i dem mm. ja. LKAB där. Är konstigt. Vilket gäng familjen Wallenberg var egentligen där med? med ja, allihopa egentligen då? Ja, ja, Med, med, ju med Gust Gustav Med Gustav Oskar och Marcus mm. Laurentius där. Och, de var ju så att säga rätt så nära släkten. Att inte folk liksom reagerade. Det gick väl inte att se då kanske lika bra som det gör nu? Nej, det är ju det det ligger i. Det är informationsrörligheten. Mm. De, alltså det de, de, de gick klart för att det var ingen som såg det. Informationen rörde sig inte till folk. De hade fullt upp med och, och andra mm. saker. Det fanns inget internet. Ja, om, man, inte och, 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 om man säger så här 20 år senare då, då när eh, det inte begav sig fullt så mycket med Borsch-affärer och så vidare. Så, ja, då skilde man ju på brorsan helt enkelt. Och fortfarande gick man klart. Alltså, och, och att det överhuvudtaget fungerar, det är klart man hade hållhaka på dem som fick säga ja mm, då, till de här dumheterna. Men, men att man i, inte ens räknade med att den allmänna opinionen innebar någon form av motstånd i det sammanhanget. Det säger ju en del om klimatet i det avseende som du beskriver här. Hur det så att säga var beskaffat. Det säger ju en del om greppet de har haft och informationsflödet. Ja, det gör ju det. det. det, gör, det, gör. Mm. Ja, det... Men nu är i alla fall allting frid och fröjd för nu är regelefterlevnaden godkänd då alltså. Och, ja. Ja. <laughs> och av en oberoende observatör. Ja, ja det är underbart. Ja, det kan inte bli bättre helt enkelt. Det är fantastiskt. Nej, ja, och det, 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 det kan vi nog säga utan att vara alltför jävla sarkastiska. Här nu. Ja, ja, för fan. Det tror mm. jag är, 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 är så att säga. Nu är det nog krattat för både det ena och det andra. Mm. Och Som en konsekvens av det så verkar det som att det eskalerar nu. i Det som är snarast är väl förvånande då att sina inte har utvecklat en så säga, stark marin styrka, dessutom. Här, här, här i landet har jag ju nyligen lärt mig att vi har sjösamer nu också som gör anspråk på... Okej, det var mer det är sant. Det är skoj. Jag skojar. Ah, sjö... Sjösamerna gör naturligtvis anspråk på, på ja, marin terräng helt enkelt i form av hav. Ja, de ska ha. Ja, men det är klart. Sjösa? Ja, kanske eller någonting också. Ja, Jag inte. Och, och säger man någonting däremot då blir man äh, sjöanti-samit, sam alltså. Samit, ja. Och ja. -sam ja, Jo, men det är klart man blir. Ja. Oh. ja. Det kunde bli lite dummare. Ja... Det, det pågår ju vissa diskussioner i, i olika såna här... Forum då och, och, och det kan man väl säga att det finns en del sarkastiska eh, tongångar där kan man eh, känna anstrykningen av, som tycker att det här ska väl ändå inte vara nödvändigt. Alltså. Är det salt och syrligt? Ja, det är både och, alltså, faktiskt. Men, men nu är det ju så. som Och när vi ändå är in, in, inne på antisemitismen där, så... Ja. En central fråga är nu i Svenska Dagbladet, det här står så här, rubriken Marken skakar under Netanyahus fötter. Och, och, och ja, det, det är vår gamla, så att säga, ja. Vi har ju varit inne på det där ämnet ja, ja, den här såg vi komma, det är helt säkert. Ja, faktiskt. Ja. Och här kommer en liten historisk exposé för de som inte har varit med, faktiskt Praktiskt nog så här i Svenska mm, praktiskt dagbladet. Nog, ja. Så här är exponeringstiden. Ja, Marken skakar mm. under Netanyahus fötter. Inte nog med att det skurit sig med USAs president eh, Biden och, och att segern över Hamas dröjer. Ja, Nu hotas han, hotar han, hans regering att spricka på frågan om de ultraortodoxas undantag från värnplikten. Eh, 1948. Det är ultra ja, precis. Eh, 1948 lovade Israels statsgrundare eh, David Ben-Gurion att eh, ultraortodoxa män som studerade Toran skulle slippa bli inkallade till militärtjänst. Det handlade då om 400 personer och anledningen till det här det var ju då i huvudsak det att de inte trodde på själva upplägget med sionism. De, de, de trodde inte på politiserad judendom, de trodde på religiös judendom helt enkelt. De trodde och, och, inte på landet Israel under här raden Och det kan man väl nästa fråga sig då som du säger... Som du, och Ja, Du anmärker då på ultraortodoxa, och då ortodoxa mm. kan vi förstå, det är de strikt religiösa. Men, men när det blir ultra, vad är det då är det något extra då, ovanpå det där? Ja, det måste det ju vara. Det är ett förstärkningsbegrepp. Ytterligare där. Ja, ja uh -huh. ytterligare en indelning i alla fall. Det kan ju inte vara samma som mm. ortodoxa, för då har du ju varit ortodoxa och inte ultra. När, när börjar de ultra och när slutar de och blir de bara ortodoxa? Det vet man det? Liksom. Är det känt? Eh, ja, det är det faktiskt. Det där är... Gränsen går i indiv individen. Ja. Nej, det är inget man vill prata om. så. Nej, för det går ju inte då. Nej, Nej. Nej då fungerar ja. det inte. Och det är just det som också, de här 400 stackarna från början. Sionisterna klarar sig inte utan dem, fastän de inte höll med. Sig. Nej, det är det liksom. Ja. Mm. Och, och, och ska man vara va, ja, lagd och åt det kan man ju säga så här att det, det var ju en rätt hård åtgång på de här religiösa judarna under andra världskriget. Och det skulle man väl kunna säga i någon mån kan ha sina randiga och rutiga skäl. och orsaker mm. ja. och Det här undantaget har ju alltså gällt, då, men nu är de många fler. Och förra året innebär det att 66 000 ultraortodoxa män slapp blir inkallade. Istället får de statliga bidrag för att ägna sig åt religiösa studier. Och det, det säger ju lite vilken vikt den här frågan har i de där sammanhangen. Mm. För det är ingen i Israel som tror att eh, ja, judendomen kan existera utan religion. Vad är det då för någonting? Äh. Ingen tror att en judisk stat kan existera utan religionen mm. judendom. Det, nej. nej. Det där är ju konstigt. Mm. Och det här är alltså ett läge då Israel utkämpar ett krig mot Hamas i Gaza samt mot Hezbollah i Libanon. Och de soldater... själva. Ja, ja precis. Där soldaterna blir allt mer slitna och det ifrågasätts nu undantaget och allt De Tjänstgöringsperioderna har redan förlängts för de värnpliktiga och de 287 000 reservister som kallats in. Men det räcker inte. Armén behöver fler män nu. Det är inte en fråga om politik utan om matematik. Sa den israeliska försvarsministern Yoav Galant nyligen. 70 av israelerna håller med om och vill avskaffa de ultraortodoxa undantag från värnplikten. Det visar en färsk opinionsundersökning från Israels Democracy Democracy Institute. Det är, en ren, det är en ökning med 10 procentenheter jämfört med för sex år sedan. En majoritet av befolkningen har länge varit emot undantaget. Och, ja, det kan man väl ha, ha idéer om, men då får de kanske finnas i och sluta kalla sig för judar. Då då. De andra som är inte är religiösa, eftersom de religiösa måste rimligtvis ha rätt till sin religion. kan man tycka. Ja. Det är svårt att argumentera mot det. Jag ja. tänker till ja. Att det inte har avskaffats redan beror på att de ultraortodoxa partierna, vars väljarbas utgör 13,5 procent av Israels befolkning, ofta har kunnat agera kungamakare vid regeringsbildningen. och det, Någonting ska man hitta på som anledning när man inte kan säga som det är. Premiärminister Benjamin Netanyahu har allierat sig med de här då, och de ultraortodoxa eller de religiösa, ska jag kanske säga, vilket har varit en bidragande orsak till att han har suttit vid makten under drygt 13 år. Han vet ju, vilken betydelse det här har, dummare är han definitivt inte alltså. är det, det är de senaste 15 åren. Därför har undantaget fått vara kvar samtidigt som bidragen till de har vuxit. Eh, ja Det är no no något så sent som hösten eller ja, i höstast pekades ut som problematiskt för landet av internationella ekonomiska organisationen OECD. Och, och, och när de börjar säga så då kan man ju säga att då, då dras snaran åt, eller så att säga rummet krymper, väggarna kommer inåt. Israels högsta domstol kom 2017 till fram till att det nuvarande, eller det nuvarande systemet med om ultraortodoxas undantag från militärtjänsten är olagligt och diskriminerande gentemot alla de som måste göra värnplikt. De flesta israeliska män gör minst 32 månaders militärtjänst och kvin kvinnor minst 24 månader. Förra året i juni gick en tillfällig lag ut som tillät ultraortodoxa män att skjuta på sig militärtjänstgöring till de blev för gamla för att göra den. Högsta domstolen har slagit fast att Israels regering senast den 31 mars måste presentera ett nytt lagförslag och om de ultraortodoxas militärtjänst, annars försvinner undantaget. Eh, argumenten om diskriminering och behovet av fler soldater är inget som de ultraortodoxa vill lyssna på. Alltså, överhuvudtaget. De fruktar att militärtjänsten ska hota deras sätt att leva och hävdar att Tora-studierna skyddar Israel lika mycket som en starka med och Det skulle jag vilja påstå att det, var bra. Ja, det var bra påpekande. Mm. Det kan man säga. Utan de där Tora-studierna hade inte Israel jag ska vi säga inte överlevt en vecka ens. Det kan nog fan vara så. Ja. Och de säger så här, vi dör hellre än att tjänstgör i den israeliska armén, deklarerar den 42 elva elvabarnsfadern och heltidsstudenten Jona Kruskal för AP vid en proteststation i Jerusalem förra helgen. Samma inställning har många av de religiösa och politiska ledarna inom den ultraortodoxa gruppen. Enligt den ena av Israels två chefsrabbiner, Yitzhak Josef skulle de ultraupprodukta lämna landet om de blev tvungna att göra militärtjänst och det går ju helt enkelt inte för sig. Nej. Nej. Om det tvingar in oss i armén kommer vi alla att flytta utomlands. Vi köper en biljett och reser dit. Och, och, ja, jag skulle väl säga att det finns många ställen de skulle vara välkomna på, det vill jag nog påstå. De där har nog inte in, inneburit särskilt mycket problem för någon, någonstans. Nej. Nej. Det kan vara de mest välkomna judarna i världshistorien, troligtvis. Av någon ja, det kan man nog misstänka. Det var ett utspel som mötte av både fördömanden och gapskratt. Många sekulära israeler välkomna att en grupp som gärna blir försörjda av staten men vill inte försvara den visar intresse för att utvandra. Ja, och belyste därmed också sin egen förståelse för problemet, mm -hmm. problematiken i, i stort. Och för Benjamin Netanyahu är frågan desto mer problematisk. Ja, så kan man ju uttrycka det. så, så man vill då. Han vill både hålla sig väl med de ultraortodoxa, vars stöd han är beroende av, och sitt krigskabinett. Men ja, hans två kollegor i kabinettet, försvarsminister Galante och tidigare även Benny Gantz, är helt emot undantaget för de ultraortodoxa. Det kompromissförslag till en ny lag som Netanyahu försökte få stöd för sågades emellertid av både Gantz och de ultraortodoxa partierna. Därför ser det just nu ut som att undantaget för de också militärtjänst som funnits sedan starten, Israels bildande, då då, går mot sitt slut. Enligt riksåklagaren, som även fungerar som regeringens rådgivare, kan de första inkallsorderna gå ut redan den första april. Eh, ja, då stoppas även bidragen till de som borde ha ryckt in sedan juni förra året. Eh, det riskerar att leda till att regeringen spricker. Med tanke på de förödande opinions och förtroendesiffrorna för Netanyahu och hans parti kan det betyda att hans era vid makten nu går mot sitt slut. Och det skulle kunna betyda att Israel i sin nuvarande form och tappning också går mot sitt slut. Eh, sent på torsdag eftermiddag bad Netanyahu <laughs> högsta domstolen om att få ytterligare 30 dagar på sig för att få nå en lösning, men det avvisades av domstolen. Ja, kära ni, på måndag är det första maj. Nej, jo. Nej. Nej Förlåt, april menar mm. jag. Nu blir jag helt förvirrad. Ja, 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 ja. Mm. ja, vad ska man säga? Mm. Ja, man kan ju säga det, du ju så. <laughs> på måndag är det första april. <laughs> ja, lite så. Ja. <laughs> April's fool day, va? Mm. Ja. Jag, får läsa, jag tror att april kommer att bli ganska innehållsrik. Det kan det bli ja. Jag tror att april kommer att innehålla massa saker som ja. kommer att blomma i maj. Här, här, du ser, han är som vanligt misstänksam och ställer frågan om en lite retoriskt. Tänk om det här med religionen och använt som, en angrepp, som ett angreppsskydd. Om, har det hänt nej. förut, eh, ganska nyligen i historien och, och kanske fortfarande gör. Nej, det, och var skulle nej. dessa flytta? Ja. Förslagsvis ett land där man, man kan få leva i fred utan att få en massa skit nerkört i halsen. Men i veteligen existerar bara ett sånt land snett upp till höger. Ja. <laughs> Från Israel då antar vi. Men nej, det där låter konstigt. tycker jag. Det, nej. Ja. <laughs> ja, vad ska man säga. Som du sa, det där ja. var ju hyfsat retoriskt. Ja. Ja. ja, och eh... Konstigt alltså. USA lägger sig i Indiens religiösa affärer och förehavanden igen. alltså. Ja, men har George Soros med det här Jag ställer mig frågan här. Och, och jag vet inte. George Soros verkar vara lite här och var som vanligt. Ja, oh, uh, han... Han, han verkar nästan användas lite som man. nu. Nu börjar ja, han ja. visa att här är det dåligt. Alla fattar. Nej, det är lite sådär alltså. Ja, det, det är väl han mm. Faktiskt. på med. Och betalar han inte åklagare och domare så betalar han journalister. Och... Ja, och så fort det är så så är det ju pengar, finansiering. Mm. På olika sätt. Olika NGOs och som du säger betalar åklagare, ja. domare. Ja. Mm. Allt, allt han kommer åt och korrumperar det korrumperar han. Ja, det, verkar blåsa det är han som får till... skulden för det. Ja, det verkar blåsa upp till storm. Alltså, även i den ändan, då, så att säga, eller på den bogen, eller i den riktningen. Ja. Mm. ja, Och, och ja, Tänk att hon hette Stormy Daniels, den där också. Ja. Det var ju konstigt. Mm. Men det verkar skita sig lite på Stormy Daniels-fronten. Det verkar framkomma väldigt klart nu att det är han, Coen som har hyllat ja. henne och sen skyllt ja. på Trump. Ja. Han har både, både pyntat och gängat. Ja, ja, ja. ja. Han har inte gängat, han har inte pyntat. Han hade du eller hår eller... Jag letar efter om man, han inte skilts eller vad. Det vet jag. Nej, jag kollade i morse. Jag, okay. jag, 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 är ingen om, men jag hittade ingenting om det i alla fall. Mm. Så det, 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 ja, men det mår ju bara som det är med den saken. Men hur som helst så. Ja, jag antar att, att, att han var rekryterad på grundval av sina meriter som man säger som så. Alltså. Den enda frågan är väl om han blev spelad utan att fatta det eller om han fick en deal som han gjorde som han gjorde. Det är väl, det är väl långt två Ja just det. Precis. Ja, <laughs> ja. Och för hans skull kan jag hoppas att han fick en del som han är med på, för annars är han ju oändligt korkad. Om han har gjort som han har gjort, vad tror du ska det skulle ju gå klart? Ja, det det det. Ja. Men jag tror inte vi ska bli helt förvånade om det finns sådana människor som inte som jävla det det ska med det Alla kan inte vara skådespelare, även, även om det är som du säger att det är nog fan som många fler om man tror. Ja. Men, ja, vi får ja. se. Som sagt vad det är varför folk gör som de gör det är deras insikter De gör det de gör och det har vi ju ja. Och Sergej Lavrov han tycker en massa saker också. Att man kan inte utesluta, i alla fall inte Ryssland, att Ukraina faktiskt kan tjäna på den här terroristattacken eh, mot Kroger City Hall. Jag vet inte. Det höjer, ju det höjer ju stämningen i alla fall. Det är helt säkert. Ja. Ja, ungefär så. Något annat som höjde stämningen såg jag här nu alldeles innan vi drog igång. Det är ju att, eh, nu hävdar ju Ryssland att de har dokumentation på att de här har fått pengar från Ukraina. Ja och just det, såg, det såg jag också. Mm. Ja, det, är ju det kommer att rulla vidare. Ja, om de har betalningar mm. och sådär, det är ju tråkigt. Ja det är ju väldigt tråkigt. Ja. För de som inte mm. vill synas. Ja, jag vet inte. Konstigt. Och, och, ja... Det här spetsar ju till sig väldigt mycket. Och det här med att man ska skjuta då på Natos utgrupperade flygplan i ryskt närområde. Att de blir legitima mål. Mm. Det eskaleras kan man säga. Och det blir inte mindre säga. så när både Medev, med Medvedev med ja, med mm. ja. och Putin i mycket mycket skarpa och tydliga lag nu gör klart att de som ligger bakom det där terrorbrottet nu, de ska bara döden dö och ruttna i helvetet mer eller mindre. Det är liksom inget, det är inte uppe för diskussion längre. Här, Nej här precis. Här. Ja och då går ryssarna in i Röda havet. Det gör de. Ja. Då åker de in där eftersom mot inte lyckades utveckla någon egen flotta. <laughs> <laughs> Lite dåligt kan jag tycka. Jag tycker, jag. Det tycker jag också det är Åh. <laughs> Men det gör de, om vi får se vad det blir av det. Det finns ju Natoskepp där nere redan. Ja. De har ju faktiskt beskjutit Skjutjen. Uh, alltså. mm. Ja, och då blev de partners med Kina och Ryssland direkt. Hot sina ja, passande så. alltså. Mm. Det får jag lov att säga att jag tycker. Det, det var passande. Ja. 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 ja, det kan ju bli stelt och tråkigt där nere helt enkelt. Mm. Ja, det kan och, och det. Här... Och ja, men, dessutom har ju ryssarna visat att de når ju fan ner dit här från hemmaplan om det krävs. Ja, så alltså, det är väl ingen fara. Ja. Ja. Nej. Och Venezuelas regering stängde på torsdagen av då FNs människorättsorganisation och deras kontor OHCHR och, och gav personalen 72 timmar på sig att lämna landet, skriver AP då. Och, mm. ja. De har även gått ut nu, såg jag också någon med, med Venezuela, att de har ju starka ambitioner på att gå med i Brics. Ja. Och, och man anklagar alltså då OHCHR för att ha blivit en privat juristbyrå för kuppmakare och terrorgrupper som oupphörligt konspirerar mot landet utan att ge några exempel. Undrar om man sitter och ljuger bara? Min någon annan tanke är med vad du har blivit? Det har väl aldrig varit något annat? Nej. Men nej. Jag tror att han sitter och ljuger. Och jag tror han sitter och väntar på att någon ska fråga. Då får du bevisa att det är så. Mm. Och då får han den här frågan, tror jag. Det. det tror jag också. Och, ja... Här Markus Magnus Ranstorp säger till Dagens Nyheter att Sverige kommer att vara ett terrormål under lång tid. Ja. ja, det är väl inte omöjligt. Ja. Det kom, alltså, oj, oj. Koranbränningarna är farliga. Det kommer dröja när Islamiska terrorgrupper slutar att se Sverige som ett pri prioriterat mål till följd av koranbränningarna. Jag vet inte. Man kan betyda, så länge det finns sådana så kommer mm. de att se Sverige som ett primärt mål. Man kanske skulle ge ett fan i att skapa sådana om man ja, inte... Ja. Ja. Och dessutom är jag inte så säker på att de finns i jävla länge till faktiskt. Det blir mm. lite som Jurassic Park det där. Odlar man upp såna där djur så... Ja och, och mm. de lyckas ta sig ur eller eh, bojorna spricker eller vad som helst. Ja. Mm. Då är ju risken att man blir uppäten själv. Den risken finns ju i så fall, ja. Ja. Det är ju så. Ja. Det är lite som när man gör... Ja, Energi. Så där, Gör man bomber så finns ju alltid risken att man stryker med ja Man flaggar alltså för att det finns en möjlig eh, konfrontationsrisk alltså med Nato när de här ryska fartygen tar sig in i Röda havet. Och ja, I alla fall är risken eh, den att... Vi jag ska, jag ska säga så här... att vi kan glömma att det inte kommer flaggas upp för den risken. så kan vi säga. Mm -hmm. ja, hur, hur, huruvida den där. risken verkligen föreligger eller inte. Det? Ah, det, vi... Bli, blir det fyrverkerier eller AI? Ah, ah, ah. <laughs> vi, vi avvaktar mm. kraftfullt i den mm. men, kan jag säga. Men givetvis, jag menar du tror fan att det hausas upp som att... Det är, ah, ah, ah. Mm. Det är helt givet. Ah. Engelska flott, flottarna siktas vid Vinga. Mm. Ja, oj, oj, oj. Oj. Ja, och sen är Douglas McGregor i farten. Det är han. Ja. Med förtjänst som vanligt. Ja. Mm. Och, och det, det är ju lite mer tydligt nu alltså. <laughs> det är inte lika otydligt. Nej. Inte... Ja. ja. Mm. ja. Nu har snart Ryssland förlorat färdigt borta i Ukraina. Mm. Alltså är mm. det Ja. Ja. Och, och de här eliterna då i Europa och särskilt då i Paris, Berlin och London. Ja, de är bara intresserade av att se Blackrock. Men vilka är det som är Blackrock ägs ju, en av de största aktieägarna där är ju Mestar. Mm. Men, men han har ju det här, Han pekar ju också, liksom, det får ju oss i delar ändå. Att det, det är ju så mm. det fungerar. Ja, det, okay. och sen kommer ett företag in, köper upp skiten och de som mm. är med på tåget mm. de hoppas få smaka på såsen ja, lite. Ja. Det, det är ju bara så. Ja, så har det alltid, va? Mm. Det är företagen som styr. Hur kan det vara annat när vi lever i en, i en värld av business? Allting är business, vi ja. gör ju bara business. Det finns ingen människa som ger någonting utan mm. att vänta sig något i, i återhjälp. Så alltså gör vi business. Mm. Ja. Det är... ja. Jag hårdrar dig lite grann. Ja, det, finns det, några det. Sådana... Det, är... det finns några sådana kärnpunkter i svensk historia som är, är, är absolut inte så kända. Malmöavtalen som Torsten Notin skrev till exempel med, med Brovall. där. hålla under. <laughs> Det, var, ja. det var konstigt alltså. Förstod jag förstod inte riktigt hur de kunde skriva avtal på någonting de inte förfogade över. Det var jävligt märkligt. Det, alltså. det känns som det var planlagt på något vis. Det känns ju ja. nästan som man räknat med att förfoga över det i framtiden när det var tid. Ja, ja och betalningsströmmarna var ju väldigt konstiga. tyska skadestånds då. Hur mycket man kunde. Han som tog, tog ut det där han hette eh, Wallenberg. Ja. Ja, och, han och, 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 och och Sen gav hon något till Frankrike. Och, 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 och Då skickade han sonen, eller motsvarande. För att... <laughs> så, <laughs> jag tror det var grannen ja. <laughs> så att pappa satt och förhandlade med sonen för Tyskland respektive Frankrike. Så ja, det är ja. fan, helt fenomenalt, alltså. Ja. Helt jävla makalöst. Det, det enda som är mer makalöst är att det är inte allmänt svensk kännedom. Under. Nej, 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 nej. Det är helt otroligt. Fan. Ja... ja men det är ju det där att de får, liksom, när informationsrörligheten är ju, var vad den var. Mm. Ja. Men nu är den ju som den är, och folk vill fortfarande inte... Det, det var ju länge sedan. det spelar ingen roll nu, man vill kasta hårda saker på ja. folk, Men det får man inte göra. Ja. Det är bra med internet, det går inte att kasta hårda saker på mm. direkt. <laughs> ja, nej, precis alltså. Och han har ju en del förklaringar då att president Trump försökte, har försökt att få still på det här med att man av idioter och mer eller mindre och förrädare och ja, därför blev det som det blev. Nu skulle inte jag vilja påstå att det var riktigt så utan jag, jag skulle det är vilja det är säga att det var, det, var, så... nej, det, var, det var noggrant rekryterat och... och sådana som John Bolton och sådär kan man ju uppleva mm. är, är skit och förrädare men i verkligheten är det ju så att det här är ett folkbildningsprojekt i första hand alltså. Det, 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 det har inte MacGregor riktigt eh, slagit in på än utan nu är det fortfarande liksom det är länder och det är liksom. Och så måste det vara. Ja det måste vara. En stor det vara. Elefant. Ja. Precis alltså. Ja, ja. Det är så, alltså. Men ja, mm. ja, han gör det så förtjänstfullt. Så jag vet ingen som gör det mer förtjänstfullt än vad han gör. Ja, ja, nej, det, nej, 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 nej. Och globalisterna förlorar ju nu då. Och, och, ja. Han tror det är en markoffensiv någonstans fram i juni. Och Det kan det väl mycket väl vara om det är det som behövs. För det här ja, vad sa liksom... så, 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 den där köpesoldaten? Maj, va? Ja. ja. De vill nog inte vara det. De lämnar nog senast i maj om ryssarna tänker ta igång i juni. De har nog lust mm, att mm, längre nu. Men, ja. Ja. Vart ska de, då? Ja, kan man fråga sig. Mm. Ja, de är blågula, säger de i alla fall. Och vi mm. har sagt att du kan ägna sak är vår. Mm. Men vad kan möjligen gå fel här? Mindre än man kan tro. Det är, en, det är en fråga om perspektiv. Det här, så. Men. Ja. Men för systemkramarna så kan ingenting gå rätt. Mm. Det jag nog vilja påstå. Ja, som sagt, det här är ett folkbildningsprojekt och det största folkbildningsprojektet under planetens historia hittills. Det enda, skulle jag vilja påstå. Allt annat har bara varit förvillningsprojekt. Ja, ja, så, så kan du vi säga. Och Jag vet inte, det liksom... Det måste ju spelas så att teatern åtminstone kan misstas för att vara trovärdig. Och, och, och då blir det ju lite så där, lite lustigt. Emellanåt, ja. ja. Och han den där Rakhmat Akilov då? Mm. Ska jag behöva göra om Drottninggatan? Jag vet inte. Var inte han på den där loton så är det ju. Ja, den här Lotungmoskén, var inte den finansierad av Al-Jamamma-fonden? Så är det sagt. Var inte den startad av Bandar bin Sultan och Margaret Thatcher? Det var den definitivt. Ja, begrundades inte den på den här Oil for Arms? Det var så. Ja. så. Konstigt alltså. Olja och droppen. Ja. ja, det där är ju speciellt. Och han var ju dessutom säkerhetschef. där det... Washington också för Saudis vidkommande när det har varit 9-11 där. Och det var ju han som betalade ut flygutbildningarna för några av de här eh, seriefigurerna som Lars ska ha varit med då. Mm. Ja visst, det är kopplat till honom. Mm. Det var även han som blev inlås ganska länge. <laughs> ja, ja, han blev också inlåst ganska länge. <laughs> han var en av de 400. Det <laughs> ja, just det. det han. Ja, Han satt ja. ett tag. Mm. Det gjorde han ja. Mm. Bush bin Zandan. Ja Ja, mm. det är speciellt. Då. Och ilska mot ryskt FN-veto anklagas för att vilja dölja samarbete med Nordkorea. Jag vet inte, det här med samarbete med Nordkorea. Är inte det lite konstigt? Jo, det är det. Ja. Och dessutom, vadå dölja samarbete? Fick de inte just för det, 7000 containrar med Granater. Fler, sådär. Ja, ja, granater. Ja, granater? Ja, Det är väl vad att dölja? Eller ja. menar de att de skickar fler, mer vapen och ammunition? till... Ja, Jag vet inte hur de har tänkt så här. Vad, vad är det de, de döljer? Ja... Jag, menar vet, de? jag vet inte. Att, att, att de... Så, att de militära att, banden med tog att, här. Att, det, är det de Yang. Att döljer. Donald Rumsfeld tog in ABB, kanske. <laughs> jag vet inte. Det kan ju vara något åt ja. det hållet. Det är inte så att det är samma företagskonglomerat där, typ det som vi kallar för Investor som inte går att googla på engelska. Det är inte så att de har haft tillverkningsindustri där med, vad ska vi säga, rätt så låga löner. Rätt så låga löner, ja. ja. Nu för tiden kanske de då, men de har ju haft Alltså det är ju helt... Så, så. Jag tror inte du missar den detaljen. Jag måste ju erkänna, Nordkorea är fan ett utav de länder jag är mest nyfiken på. Det är jag det också. Är jag ja, det är jag och också och, och. alltså. Nästan mer än någon praktisk alltså. Ja. Men det är... Ja, jävla märkesland Ja. Och så tar vi lite hemmaplan nu då. <laughs> morgon. Ja. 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 Anna Kinberg <laughs> Barfeldt. <laughs> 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 ja, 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 ja. Hon är som är mest känd för att säga att stockholmarna är smartare än lantisar. Så kanske det är. Hon kanske är med på någonting. Hon kanske är smart nog för att spela med. Ja. Det där är... verkar ju hyfsat ja. riggat. Ja, en professor i, i förvaltningsrätt då, som uttrycker det här. Det här tjänsten annonseras enbart genom en lapp i receptionen och det är inte nog eftersom allmänheten inte har nåtts av informationen, menar han. I, I så fall kan man ju gräva ner en lapp i skogen också och, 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 som, vem som vem som helst får gå och leta efter. Då, hur som helst och, och gräva och mm. gräva. Ja. Jag vet inte. Hon kanske inte behövde leta så mycket den här. Det den verkar ju inte så. Äh, Ola dessutom gudmor ja. till något av hennes barn. tror jag. Ja just det. Han säger vidare att det är en otrolig slump att eh, landshövdingen och den tidigare moderatledaren är vän till den bäst lämpade för jobb. Då 90 lax i månaden eller vad fan det var 88 här här. Ja whatever. Mm. Mm. Ja jag vet ja, det. Ja, Nej, nej jag, jag vet inte men det, det, det som är lite Lite sådär Det är klart att det är roligt och man skrattar åt men, men, det. Men en sak som jag tycker är lite illavarslande, faktiskt det är när man publicerar det, sånt där. Mm. Och, och Det är ju liksom inte frågan, det är inte inlindat eller någonting Det är fullkomligt uppenbart. Jag rockar, och, puka. Mm, och Det säger ju någonting också. Man, det säger att man inte förväntar sig att folk klarar av att tänka efter. allra minsta och Det innebär ett vägskäl, en vattendelare, en inflektionspunkt. Det räcker inte med förklaringar på det här viset. Det måste till optik. Det har ni hört mig säga fler gånger än en. Men nu kan vi säga så här. Nu är risken att man byter, eller möjligheten till att man byter sig inriktning på optiken. Den är klart överhängande. det är det kommer handla om krigsfara. Det kommer mm. handla om skräck. Det kommer att handla om att pri prioritera livet, det egna livet och de anhörigas liv framför materiella tillgångar. Mm. Det är vad det kommer handla om då. Så. Och, och det kanske Artist. man ska... Ja. Det är lite sådär alltså. Det kan man komma ihåg nu när... Ryska flottan kör in i Röda havet. Har ja precis. Och Kallas borta i vad är det, Estland, Lettland, Litauen. Jag kommer inte ihåg vilket. Men hon säger ja. vad hon säger. Ja då får du nog förtydliga för folk. Alltså. Det tror jag. Ja men här, alltså det, det är ju som rysshat. Ja ja ja, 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 ja ja ja. Ingenting där ja, ja. borta. Va? Ja, och det ligger ju hyfsat. Men hon är ju ändå H-absent. Oavsam jämfört med den litauiska. Alltså. Hon. hon är väl närmast äh, sinnesfrånvarande skulle jag vilja säga. Men Det är nog henne jag tänker på. Hon är väl S hon du pratar om kallas va? Ja, men, alltså, ja, ja. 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 Hur som helst det där är ju i alla fall just när du pratar om krig och grejer. Mm. Och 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 så, mm. Där har vi någonting. Och vad beror allt det här på då du? <laughs> det beror på att det finns en djup stat och att den kärnan, den har en kärna som heter Wallenberg som kontrollerar telekominfrastruktur och informationshantering. Mm. Och den som inte begriper att informationsförsteg är en fördel i en värld av business, mm. den är ohjälplig. Mm. Och den här businessen då? Mm. För att kunna äga rum överhuvudtaget, vad är det som krävs mm. då? Då behöver vi betalningsmedel. Ja. ja. Och konstigt nog så har vi då som sagt världens äldsta centralbank och även om det kanske är en stor kuliss då eftersom det är som, mm. Men det spelar ingen roll för det globala valutafinansiella systemet är skuldmässigt. Att ja. Det är bara att titta på, på USA. USA. Vi kommer dit när ni är ja, Jag var redan där, så jag började. Du var där, Jag misstänkte att ja, där kommer den. Jag var på där, ja. Är jag. Ja, glad Ja, är... Glad påsk på er allihop. <laughs> Exakt, glad påsk. Ja, det är alltså en, en, det är alltså en vad heter det, biljon dollar ja. Ja. varje tredje... Varje, varje kvartal, varje... alltså. Ja, varje kvartal ja. så ökar USAs skuld. Och var fjärde månad då så ja. ökar räntekostnaden med 100 miljarder dollar. Exponentiell tillväxt inträffar efter ja. Den inträffade för ett tag sedan. Ja. ja det här går ju det lite segt alltså. Sert, det är alltså 4 biljoner dollar på ett år ökar deras skuld och den var på, var redan på 36. Ja, och sånt där. Nu, nu växer det fort. Ja det gör ju det. Ja det gör ju det. Och det växer fan inte ja, ut. Nej. Det. <laughs> nej, det tror inte jag. Ja, det här är väldigt konstigt alltså. Men det, ja. det finns ingen skuldmättnad, det finns inget tillväxtkrav. Ja. Aha. Och Magnus Ranstorp, han som tror det där med att vi kommer att vara ett mål eh, under överskådlig tid och för eh, terroristinsatser och så vidare. Han, eh, ja, nu, han är ju en lite speciell figur, måste jag säga. Jag är inte så jätteimponerad. Så det störde, kan jag säga på en gång. Eh, och, eh, när skam skall tillföras vanära. Eh, satt jag bara på det och, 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 Han valdes i slutet av februari in i biståndsmyndigheten sida styrelse. Denna eminenta eh, ja, redovisningsföregångare alltså. Ja, ja. Ja. Och nu är det nu. Det är som att få sig nästan är. ja nästan. <laughs> ja, ja. Ja. Ja, han är naturligtvis docent vid Centrum för totalförsvar. Och, och, mm. ja, och samhällets säkerhet på Försvarshögskolan. Alltså. Ja, och är en av är Sveriges mest kända experter på terrorism. Alltså. Och, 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 ja, och nu, nu, nu har han valt, blivit invald 22 februari till Sidas styrelse. Alltså. Och det är de man kritiserar då ofta i det här. Och jag vet inte, tycker han inte själv att det liksom... Lite. Han vet ju att det är ju rena jävla rackarpacket. Alltså. Han tänkte att han skulle städa Nej. ur det där. Det, det, och, och, det är säkert inte så mycket korruption. Så han tycker ju att han själv är byxad nog att göra det. Man kan ju ställa sig frågan så här om man tittar överlag i de här uh, olika strukturerna. Du och jag har ju lite olika saker gemensamt. en sak som man inte tänkt på vi har någon form av erfarenhet att skapa organisationer från nollpunkten, alltså. Från ingenting där. Jag då föredömliga organisationer och du mera hojgäng och sådana där grejer alltså. Men, men ändå alltså principen... Även de behöver organisera naturligtvis. Ja, men, men sådär, där har alltså. ju så men där. Men den världen har ju blivit så organiserad nu sedan den är värre än samhället. <laughs> det, det var politik och skit i det, det där. Det är helt sinnessjukt. Det är helt jävla rubbad. Hela hojkkulturen har ju blivit ja. förstörd. Totalt. Ja, ja. Jag drogs till den en gång i tiden just för att det var inga rätta regler. Gör vad du vill så länge du inte bär det åt som drövård. ja Så är det inte riktigt längre nej. nej, nej ja, man ska nej, fortfarande inte ja. så åt. Som det, det, är, det är givet. Sådär, va? Men du kan inte göra riktigt vad du vill. Men mm, någon mm, kan mm, bli kränkt mm. även där, så. Ja, <laughs> där, där. Det känner jag, det känner jag faktiskt till. Jag känner faktiskt ja. till det också. Men det, ja. ja. <laughs> det finns fortfarande jävla mycket bra folk. Ja, men det gör det väl överallt också. Så så. det det är ja, inte man, det, så, liksom. det är inte ju så, ja, men. Ja. Ja, ja. Mm. Och... Eh, Ja han har gjort en massa kritik sådär och jag vet inte hur har han dessutom raderat en massa inlägg på gamla Twitter där då? Som var sidakritiska. Ja. ja. Och det har han gjort med, med som man säger själv så ja det är möjligt att de skulle kunna missförstå säger sådär. Ja. Och, ja men är det så att någon tar upp det där och missförstått det så är det väl bara att reda ut mm. det missförståndet då. Det är ett ja. jävla trams. Mm. Han minns inte riktigt om han har gjort det eller inte. Nej, han det. <laughs> <laughs> nej men man kommer upp i den åldern kan man ju få problem med minnet. Jag vet ju själv hur det är. Det. Ja, jag ja. Jag är inte så långt efter honom. Nej. Jag vet jag ja, jag, jag känner också. <laughs> ja. <laughs> ja. <laughs> ja. Och... Jag och, och han, nej, jag vet inte. Alltså, det är helt otroligt. Mycket udda figur alltså. Mm. Ja, nog, ja. ja det får man nog säga. Och, och här kommer alltså... Eh, ja, eh, ja... Madame Gunilla Kristina Backlund ställer en rätt så konstig fråga fast extremt... Eh, inte konstig utan... Hur, for mm. hur forskar man i terror egentligen? Exakt hur går det till? Liksom? En bra fråga. Jag vet, men jag, jag, jag vet vad jag hade eh, siktat in mig på om jag hade forskat i terror i alla fall. Finansflöden. Ja. Det hade jag gjort. Det hade jag också. Men om du kunde vända på det och säga så här då kanske. I anledning av den här frågan. Hur, hur, hur kommer det sig att man forskar i terror och inte har finansflödena klart för sig? Så kan man absolut. Mm. Att Sida slarva bort pengarna och grejer, som Vad fan kommer de ifrån? Liksom. Och vilka ah. pengar är det? Är det mera pengar eller mindre pengar? Eller hur fungerar det? Där? Är det där tvättmaskinen? sidan tvättmaskin kanske? Hur fungerar allt det här egentligen? Hur fungerar allt det här egentligen? Mm. Ja, jag vet inte. Borgaffär... <går> Borgsaffären på pekar på borgerligt hyckleri, sägs eh, Henrik Torehammar. Och, och, och det var väl en veckans understatement ändå? Va? Var det inte det? Här? Fine, fair enough. Men jag skulle jag säga att det, det pekar väl inte specifikt på borgerligt hyckleri. Det, det, mm. det pekar väl på politiskt etablissemangs Det är ju så mm. det är. Och det går hela vägen ner. Det är med, jag, annat. jag har aldrig visat ett betyg i hela mitt liv. Nu har jag inte så många, jävla många att upp heller för den delen. Bara. Men nej, det är om man känner folk och man har gjort från sådär sig där. Man får kontakter då blir man rekommenderad. Där. Det. Mm. Alltså, jag har aldrig haft några jobb heller som har krävt några mm. <laughs> utbildningar på det sättet. Så. Ja. Mm. Men, men det är bara på då borgerligt hyckleri? Svenskt hyckleri? Ja, eller en ja, svensk byråkratisk varudeklaration. Funktion. Varudeklaration. Har varudeklaration är bra, visst. Fan. Mm, mm. Ja, ja, jag, jag vet, vet inte. Det är, så, det är så det fungerar. Alltid fungerar alltså. så. Ja. Ja. Så. Länsstyrelse och kommunikationschef Jonas Johansson han skickade glatt frågorna till sin chef Anna Kinberg -Brat Batra. Med motiveringen att det var hon som genomförde rekryteringen så alla ska veta det liksom. Mm. Ja. Men det är inte Nej. Det är ju inte det. I mm. Det behöver inte vara ryggad. Ja, det förekommer troligtvis hur mycket som helst. bara plocka ett i hugen troligtvis. Ja. Men då tog just det här av en anledning kan jag tro. Det är nog ja. att lite mer. Det här är ju konstigt alltså. Ja. Mm. Tilliten till förvaltningen är en utmärkande del av vårt svenska styrelseskick. Vissa som statsvetare professor Rothschein går så långt som att eh, här är förklaringen till det nordiska guldet den höga sociala tilliten. Ja. Han pekar på Strindbergs 1800-tal då statliga toppjobb köptes eller delades ut till olika adelsmän. Som en tid då ingen litade på myndigheterna. Men att när korruptionen och inkompetensen städades ur under förtjänsten och skicklighetens baner så ökade stadligt tilliten. Man vet inte vad man ska säga egentligen. Nej, jag blev lite stum där. Ja, ja så kan man ju beskriva det. Ja. Tydligen. Det, För det gjordes ju. Ja, det kanske... <laughs> men, man, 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 man kanske ska se det så här då. Alltså... Att, eh, det var så in i helvete ruttet så det höll på att trilla ihop av sig själv. Folk begrep visserligen ingenting men, men, men mm. då gjorde man en, så att säga, en insats då som till synes i alla fall i samband med parlamentarism och sådana här grejer gav mm. ett intryck av att nu skulle alla få vara med och påverka. Nu skulle räfst och rätta ting. råda framgent. Mm. Ja. I själva verket så var det exakt samma manuskript mm. Men det, det sattes upp lite snyggare kulisser. Så kan man säga. Kan man, ja, så kan förfinade man de ja. liksom. och, och Det är väl det som beskrivs här skulle man kunna säga. Ja, just, just. Mm. Det kan man. För det är väl inte så att som vi var inne på tidigare det här med eh, Gustav Oskar och hans förehavanden i bortre Asien och sen vidare ner till Mellanöstern och han blev turk och vi har då Ja, ja, resten av familjen Wallbergs, Var det Knut de som blev utrikesminister? tror jag till Och, med, och mm. häradshövdingen var i farten så det räckte och blev över överallt. Ibland tror man han var två, Thomas. Minst! Alltså. <laughs> <laughs> det, på en hockey, <laughs> det var nästan en hockeykedja där. Och, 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 och såg man på mellankrigstidens kommittéväsen där då, då kan man säga att då, då verkar han inte ha saknat sysselsättningar direkt. Alltså. Mm. Han hade full kalender, det är helt säkert. Ja, ja. ja. Mm. Från själv, självidentifierad lantis till min landsövning Var det här så smart att han avslutar då, Henrik Thorhammar, den här artikeln? Och det, det var väl, ser ju inte så smart ut, men... men mm. det, ja, kanske det, är. <laughs> det kanske är, det är. kanske meningen att det ska vara så här faktiskt. Ja, så skulle det man kunna säga. säga. Mm. Och, och e i vårt fall kan man säga så här att det det kommer ju naturligtvis, nu höjs ju tempot i spelet. Man byter så att säga optisk scen då. Det kommer bli mera kriget nu som är dominerande. Men då är det ju samtidigt viktigt att vi tar till oss och, och vi vet att det här med Anna Batra och så här är en markör, för det är en tidsmarkör alltså. Och att vi faktiskt kan vara rätt lugna för att någon har planerat det här. Och, och, då, är, då blir kriget vad det blir, för det är samma aktörer nämligen alltid i alla de här sammanhangen. Vilket då de flesta av de som följer den här typen av sändningar, mm. de vet ju det nu. Mm. Det är liksom, ja. Och, och det är samma... Ja, och det, och det, det går ju hand i hand som du säger mm. här också då med vad ska vi säga, sakfrågan. Här, för det det är som Oskar Anér skriver här så, Citat då, en stat i staten, det står tydligen i artikeln då. Mm. Nu närmar de sig ut vatten. Mm. Det kan man säga. Ja. Nu måste de börja adressera sådana här frågor med en stat i staten, en djup stat mm. helt enkelt. Mm. Ja Det kommer krypande. SCA ja. Boman, Jaktstugan. Och, och, ja, AB Volvo stämma som pågår i Göteborg är precis beslutat om den största utdelningen av ett svenskt börsbolag någonsin. Jag rullar, alltså. Och utdelningen till aktieägarna blir sammanlagt 37 miljarder kronor. Stämman har enhetligt valt Per Boman till ny styrelseordförande tunga fordonsjätten. SCA, säger vi. Handelsbanken, säger vi. Vi säger eh, Jaktstugan. Vi säger Jonas Martinlöv. Fråga Per Boman, vill du att jag ska publicera bilderna från jaktresan till Spanien? Vad menar han? Boman har svarat med polisanmälan. Och ja, Martin Löf svarade väl enkelt. Han förstår ingenting. Vad, vad är, mm. finns det att polisanmäla? Anser Boman att det finns något, ett hot i det här? Alltså, varför gör han det? Vanliga semesterkort. Jag. Ja, eller vad var det andra kort kanske? <laughs> Jaktstugan, ja, det... ja. Jaktstugan, ja. Den där dyra. Ja. Bär, mm. Bärplockare Thailand. Thailand. Mm. Jaha ja, ja. Jägarna slänger i väggen. Mm. Ja, så... Ja, så kan man säga. Ja. Här har vi jägare big time alltså. Mm. Mm. Ja. Och vad det där är för jävla... Vi får se. Mm. För det kommer vi få göra. Ja, industri... Indu... industrivärden. Där bor man. Just det, Handelsbanken ja. Just det. Fredrik mm. Lundberg. Mm. Hur var det med som styrelse? Det var ju det. Mm. De fick inte vara med där va? Nej. Nej. Mm. Hänger det här ihop tror ni? Nej, okej. Okay. Conny säger nej. nej. Ja, det blir tvärstopp här nu bara. Liksom bara... Ja, det blev inget. då? Nej, ja, jag att man kan koppla ihop alla de sakerna. Tvärstopp. Ja. Nej, men det, det är klart alltså. Ja. Mm. Jätteklart alltså. Och ja. Påskäggen, ja. Ja, man vet ju inte. Systemet är på vägen i väggen och samtidigt. Och... Mm. Och skuldmättnaden är här. Och... Ja, Tydlig, ganska tydlig är den också tycker jag det verkar vara på de här graferna på Zero Hedge. Men jag vet ju inte. Säkert alltså. Nej, det är inte Nej. Mm. Mm. Och, och när de graferna ser ut så det behöver ju inte något annat hända. För, eh, ja, det händer ju inte. Så Det blir <laughs> som det blir. <laughs> ja, men det är ju det med mekanik och mekaniska funktioner. Ja. Och de rullar ju på. Och så. Mm. Jaha, och sen eh, drar vi till Sundsvall då. då. I, i, igen då, för dödsdömde Kims anklagelser till besvärande för svensk polis tycker ojsan skojsan. Och, och ja, vad ska jag säga? Eh, vad som kan vara den största rättsskandalen i svensk historia tuffar på i maklig takt i Stockholms tingsrätt. Var svensk polis, polis inblandad i en komplott som ledde till att Kim Berglund dömdes till döden? Ja, det kan man väl säga att det verkar svårt att tro att det är på något annat vis. Och Det, det reser ju en del andra frågor då som en konsekvens mm. av det här. Om vi tänker att det här är så då. Och, och, sen läser vi på här då. Eh. Jag förstår att frågan låter som någonting som har snappats upp på en sajt på, i nätet, så under undervegetation där diverse konspirationsteoretiker tillbringar sina dagar med att fundera över om Palme lever och om det var CIA eller KGB som spred ut covid-19. Ja, så här dum är inte ojsan, men, men han är tvungen att skriva så här. Till saken hör dock att Kim Berglund och juristerna som hjälper honom, advokat Sebastian Schejman och den pensionerade statsåklagaren Nils-Erik Schultz har dokumentation som är synnerligen besvärande för svensk polis. Han har stämt den svenska staten på 44 miljoner kronor. Men innan vi fördjupar oss i de rättsliga behövs en snabb rekapitulation av bakgrunden, även om den redan har berättats ett antal gånger i tidningar, radio och tv. Sommaren 10 grip, grips Berglund, då, som på den tiden hette Eriksson man, av polis i Thailand. Han var på flukten under ett treårigt fängelsestraff i Sverige för grovt dopingbrott och, och bodde i ett hus utanför Pattaya och levde förskligt genom att sälja anabola steroider på nätet. Alltså inte förbjudet i Thailand. Och det där retar väl folk kanske då, då och, och, och så vidare. Thailands polis hittade nämligen också ett knarkklubb i Berglunds garage innan han visste ordet av att han dömts till döden. Ett straff som omvandlades till livstid eh, Berglund tillbringar nästan nio år i thailändsk fängelse under omständigheter som var, har dokumenterats som tortyrliknande. 70 intagna i cell på 5 x 15 meter, två skålar ris per dag, ljuset på dygnet runt och avrättningar inför intagna. 19 utlämnas Berglund till Sverige för att avtjäna resten av straffet. Två år senare släpps han. Han har hela tiden hävdat att han utsatts för en komplott att en man som blivit bekant med och som flyttade in hos honom i huset i Thailand i själva verket var en infiltratör utskickad av DEA alltså, Drug Enforcement Agency, den amerikanska federala narkotikapolisen. Alltså. Även den svenska rikskriminalen påstås ha varit med på ett hörn. Jag kan säga att det är till och med kriminalunderrättelsetjänsten som i så fall har varit med på det där hörnet. Jag kan faktiskt med rätt stor säkerhet pekar på några individer också som jag tror är med i de här sammanhangen. Eh, då, ja, I alla fall, den nya bekantskapen enligt Berglund byggde upp laboratoriet vilket narkotika framställdes. Allt detta har låtit som en rafflande serie på Netflix mer än, än, än som verklighet. Alltså. Och, om det inte vore för det material som nu ligger i tingsrätten och väntar på prövning. Jag ska inte tråka ut det med detaljer, luntorna och den här stämningen är många, men en... Av en nedlagd förundersökning om grovt tjänstefel i ärendet finns intressant information. Dåvarande Rikskriminalen, numera NOA, hade mycket riktigt kontakt med en kemist som gett information om Berglund. Till sitt förfogande har det juridiska teamet bakom stämningen dessutom betalningar från svensk polis till kemisten. Och det här är alltså ingenting som är jättekonstigt i, i de här sammanhangen, utan kriminalunderrättelsetjänsten hölls alltså med svarta eller svartavlönade ja vad som man kalla det infiltratörer, upptidslämnare, organisatörer. Handymans. Beror, ja beroende på vi, vilken nivå det var på helt enkelt. Mm. I det här och, och bland de här till exempel fanns det här eh, min gamla vakt Olle Liljegren som planterade 1,3 eller 1,4 kilo heroin på Gotland. Och, och Karin, Karin Götblad gjorde ge, blixtkarriär på det där. Den här stackaren som åkte på det här. Han, han visste för fan inte vad det, vilken... det var. Som nej, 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 han hade ingen mm. aning alltså. Och, och Problemet med det där det är ju att det, det där har ju en tendens att sprida sig och, och, och sätta dit folk på olika saker. Man skulle ju lätt kunna tänka sig att eh, det ser ut så här att eh, den här eh, föremålet för, för allas ömma kärlekslåga i det här fallet då. Ja, vad ska man säga? Eh, Berglund då? Mm. Eh, han kan ju lika bra jobbat åt polisen tidigare. Och kartlägga, för jag menar det här var ju jättestora grejer. Jag menar, hur gick det med... jag tar som i Sundsvall till exempel, den här uh, fina typen där. Den uh. här ja, Bl Blusiga. Mm. Ja. Han, gör, han jagar ju dopingförseelser överallt utom på polishuset lustigt nog. Och... <laughs> Ungefär så. <laughs> och där fanns ett par riktiga praktexemplar kan jag berätta. <laughs> Men det missade han. Alltså. Men sen så, av någon anledning fick han sluta på polisen och börja jobba på Casino Cosmopol istället. Och, och, ja, de tvättar ju pengar. Det passar ju bra. Men när han var tillbaka sjuk vi kan sluta där också. Då, för... Sen blev han polis igen. Oh, fantastiskt. Mm. Ja, det ser inte duggdumt dumt ut alltså. Nej, det ser görsmått oh, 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 oh. oh, oh. oh, oh. ut. Ja, <laughs> ah, visst vet du. Mm. Oh, oh, ah. hey, kom, det ser svenskt ut. Ja, visst det. Ja. Och, och de här, ja, det, det är väl en ytterlighet då kanske i Sundsvall. Men mer centralt då, då var det ju liksom standard med de här avlöningsgrejerna. Det var ju liksom så. Och, och var kom de här svarta pengarna ifrån? Var de inblandade i, i någonting? Eller? Ja, hur, hur, vad fick de med de här 1,4 kilo heroin ifrån? Låg de mm, dräll, det drällde i någons byrålåd Det var väl två som torskade för det va? Här, här, här förled jo, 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 det är bara några veckor sedan. Alltså. Ja. Och, och de höll ju på med sånt. Ja. Är, är det här utbrett? Är det satt i system? Varför tycker han den här, den här Stefan Holgersson här bakom polisforskaren? Ja, och den här ledarskapsutvecklaren på riksåklagaren. Varför tycker de så här? Att det är svårt att se någon framtid för polisen i Sverige. Varför tycker de så? För? Borde inte de, vara, de, insatta. de borde ju vara mer insatta och större informationsunderlag för sitt beslutsfattande i, i de frågorna än vad folk i gemen har? I alla fall. Inte det, eh, borde det inte vara så? I alla fall. Man får ju hoppas att, att det man får ju, är så. Man får ju faktiskt hoppas att det är så, åtminstone. <laughs> ja, men vi är ju ändå i landet <laughs> Sverige. <laughs> men i det här fallet så vet vi ju faktiskt. Det. Ja, inte det här konstigt? Mm. Ja. Ja, jättekonstigt alltså. och, och ja, Dåvarande rikskriminalen alltså, ja, hade, riktigt, hade mycket riktigt en kontakt med en kemist som ställde till det här. då och, och Det här kan ju innehålla flera bottnar och det gör garanterat det. Ja. Det gör det alldeles säkert, alltså, det är inte så lätt. Det där är, är lager på på den här löken. Är... Och enligt dokumentation från justitiedepartementet i USA utredde DEA och den svenska riskkriminalen tillsammans med thailändska myndigheter Berglunds påstådda produktion av metamfetamin. Alltså. Ja, I Stockholms tingsrätt har nu inlagor och handlingar skickats fram och tillbaka och domstolen har begärt kompletteringar och ställt frågor. JK, i detta fall statens försvarsadvokat, har begärt att beviljas fem veckors ansvar med att besvara anklagelser. En månads uppskov är långt tid i som det som detta. Det får mig att misstänka att förberedelse för ett erbjudande om en uppgörelse i det tysta kan pågå. Ja, vilket i sig inte vore det minsta förvånande. Nej, det tror fan. Det sista staten behöver nu är så att de anförda anklagelserna visar sig stämma. Att Rikskriminalen ingick i en komplott som ledde till att en svensk medborgare dömdes till döden. Alltså, man kan väl säga så här, det har varit folk inblandade i de här sammanhangen tidigare som har hängts i häktet, om jag uttrycker mig som så. Alltså. Mm. Och, och Den gamla häktespersonalen, då, speciellt då, fackföreträdaren eh, där, var väl eh, kanske... Ja, han, ja vad, vad fan tror du? liksom det? Mm. Ja, mm. Jättekonstigt alltså men det var inte alls riggat på det här viset. Vi var en jävla bra skock som visste om att det var riggat på det viset. Det var vi i alla fall. Det är helt säkert. Men vi misstog oss bara. Ja, ja. <laughs> konspirationsteoretiker. Ja, ja. Ja, men så, det finns ingen korruption och alla människor är snälla. Ja men precis alltså. Ja. Ja, det där är, det är lite speciellt och det där kommer att komma tillbaka. Och det kanske är så att ett gendarmeri är någonting som är bra för Sverige under en ganska lång period. Mm, under så lång, tid, under mm. så lång period som vi är terroristmål. Ja men så ja. <laughs> kanske. kanske det ja. Kanske det ja. ja. Mm. Vi får se. Och, och Björn Wiman, Trump, Trumps snedträff på golfbanan, är en underbar skamsköljning och det här med att projicera sitt ut sitt eget själv för att när svenska journalister tvingas göra såna jävla nesor. Ja då har vi också kommit någonstans Det är, in, Oj, ja. det är ingen, alltså inte ens eh, rätt så eh, genuina Trumphatare tycker att det här är smakfullt då. Alltså. Alla som spelat golf vet att det finns en sak som är mer förnedrande än allt annat man kan erfara på en golfbana. En socket, det går ut på att man träffar bollen med klubbans blad och skaft varpå den försvinner iväg 90 grader ut till höger, långt ifrån det tilltänkta målet. Sällan blir glapp mellan ambition och resultat så tydligt som i en socket. Eh, man står där förlöjligad, ensam och naken med sitt misslyckande. Det är golfens motsvarighet till det som i civilsamhället kallas skamsköljning, som jag för övrigt som begrepp aldrig har hört. Alltså. Eh, Översköljd med skam. Skam kommer väl ja, inifrån, men det är han för dum för att förstå den här då. Eller då, kanske han, är han är inte... Kan han ha kanske... Ja. Man kan, antingen är han tvingad att skriva ja. det här eller så är han så jävla dum och då, ja, då är det om att är som ja. vanligt. Ja. Hur som helst, i helgen spelar även Donald Trump golf, vilket han som bekant borde ges chansen till att göra än oftare. Nu meddelade han att han skulle ta emot utmärkelse för att ha vunnit både klubbmästerskap för herrar och klubbmästerskap för seniorer på sin egen golfbana i West Palm Beach. Jag vann båda, skroderar Trump. Inlägget möttes, möttes givetvis av hån. Grattis Donald, vilken prestation, skrev exempelvis den sittande presidenten Joe Biden på kryss. tidigare Twitter. Helt Alla som själva svingat en golfklubba kan dock se att Trump är en erfaren och habil golfare, det vill säga rak raka motsatsen till hans kvalifikationer som politiker. Ja, låt vara omgivna av frekventa rykten om fusk. Efter tävlingen börjar ett, ett gammalt klipp cirkulera igen, där Trump gör sig klar för ett kort inspel mot green, en så kallad pitch. Han gör som brukligt ett par nonchalanta provsvingar, ställer upp sig vid bollen och slår. En klockren socket. Bollen far rätt ut mot ett buskage till höger om greenen. Febril när, när nervositet utbryter bland Trumps caddies och biträden i det medföljande entouraget av golfbilar. Man kan fundera på varför detta är så roligt. Vanlig gammal skallig skadeglädje. Charmant eh, chaplinhumor eller kanske något djupare. Kanske är Trumps i vår tids enda möjlighet att få se en skamlös människa skämmas. Ja. Oh. Vem är det som eh, upplever vad här egentligen? Mm. Vem är det som projicerar ut vad i det här? Det kan man fråga sig och bildvalet är ju fantastiskt på Donald Trump. Han åldrades massor efter den här snedträffen. Ja exakt, ja. det ja. är 20 år äldre direkt. Mm. Och Om vi ska prata lite om Dali så fanns det en målning som heter The broken bridge and dream. Från 45 av Salvador Dalí. Vi var inne på det senast där. Och ja, Det var ju lite komiskt ändå skulle jag säga. Lite komiskt, absolut så. Ja. Men det förvånar mig heller inte att han under en, en lång karriär gör en målning som heter något med både bro och tråd. Nej nej nej, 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 nej. Så, så, så är det också. Mm. Det gör det faktiskt ja. Och sen utöver det, jag tittar alltid gärna på en Dalimåling Jag tycker han var fantastisk målning. Men man kan, man kan jag väl jag... tolka in det där, eftersom han ändå var lite politiskt medveten som det förefaller. Han var inte omedveten. Nej det var han inte. Så kan man väl säga så här att den här ja, bron då som rasade där. Och ändå när man får ta till en sån grej då är det ju ändå ett Ja, ett stycke desperation Men... med i det här. Mm. Och då är det några i alla fall, drömmar som i alla fall inte står upp mm. riktigt lika mycket som tidigare. Faktiskt. Mm. Man skulle kunna ja, säga med ja, den här köra på bron där med båten. Mm. Det där får vi nog tillskriva den djupa staten. Ja. Men de som motverkar djupa staten kanske inte var helt omedvetna om det. Att det skulle hända? Nej. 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 Inte dels att, att det som skulle hända och det som ja. den här målningen. Ja. Ja. Inte vet jag. Men jag, vet inte, det är där. jag tror inte vi ska drynda livet för mycket i det Nej det, det behöver vi absolut inte göra. Mm. Även om båten hette det så. Mm. Ja. Absolut. Båten kan vi dra men inte måla. Mm. Mm. <laughs> mm. Mm. Och Kinberg Batra som sagt. Ja jag tror det får vara med det helt enkelt. Mm. Och Det visade sig nu i alla fall och, och på tal om mm. Kimberglund Lund där då. då. Så, Mm. Det här med dopingfrågorna, det är ju fantastiskt alltså. Och, och det där har ju blivit så konstigt så det liknar ju ingenting. Alla vet ju att man blir en galen yxmördare om man bara liksom går förbi ett gym och sådana grejer. Oh, oh. Och alla... Det fick jag lära mig via media för 25 år sedan. Men nu förstår ni, så är det så här att eh, man, man måste ju liksom... att Man har skjutit över lite i opinionsbilden och håller sig lite så där utanför faktagrunden, kanske, skulle man kunna säga. Och, och, nu måste man ju liksom ta sig själv upp tillbaka till någon form av trovärdighet igen. Då har man tänkt sig så här då. då. Bantningsmediciner som Ozempic minskar inte bara användarnas fett utan, eh, ja, kan, utan kan även muskler, nästa generations läkemedel för viktnedgång, kan tvärt emot göra det möjligt till, till en muskulös kropp samtidigt. Man, man, man får nästan säga det, det perfekta dopingpreparatet alltså. <laughs> Och det är helt otroligt att det, ja, utvecklingen kommer när den kommer i tiden. Ja, eller hur? Det är jättekonstigt alltså. Ja. men om de, om de tar fram det bästa dopemedlet som finns överhuvudtaget, ja då behöver ju ingen dopar, alla får ju ta det. Det är ju inte konstigt alltså. så. Nej. Och ja, och sen kommer då ett antal då förklaringar till varför det är så här och, och, och så vidare. Men ja, och, och, och trots allt det är det ju så åldrandet styrs ju av tillgång på muskelmassa. Det är liksom det allena saliggörande i de sammanhangen. Utan den så blir det inte mycket gjort överhuvudtaget helt enkelt. Det är så faktiskt. Ja. Det krävs till och med muskler ja, liksom, ja, Läkare ja. blir oroliga när människor börjar känna sig svaga i vardagen, till exempel när de ska hämta barnbarnen eller skotta garageuppfarten. I förlängningen kan den progressiva muskelförlusten göra patienter, särskilt äldre, som redan har mindre muskler, att tillgå sköra och sårbara för fallolyckor. Och så vidare. Då kommer hela den här litanian om vad som är dåligt med att tappa musklerna och, och då kommer man på den briljanta idén när man ändå ska ta bort fettmassan då så kan man ju skapat preparat som, som hjälper till att upprätthålla eller kanske till och med öka den muskelmassa som man har då. Ja, ja det är jättekonstigt alltså. Ja, det är helt ja. Jag Ja. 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 Och Effekten av att förlora mycket för är inte bara att man tappar styrka, muskelceller är stora energiförbrukare, de påverkar insulinkänsligheten och absorberar runt 80 procent av den glukos som flödar in i blodet efter måltid. Extrem viktminskning kan förändra även dessa metaboliska funktioner hos musklerna. Och, och det här är ju liksom en, så att säga, ganska så bra belysande beskrivning av det här och man kan säga så här. Det här rimmar dåligt med yxmörderiet alltså. <laughs> <Gör> det, <va? laughs> ja, ja. Men de kanske hoppas på att 25-30 ja. år senare folk ja. kommer inte ihåg yxmörderiet. Ja. Läkare erbjuder för närvarande två standardråd överraskande för att skydda personer som tar fetmammaläkemedel mot muskelförlust är att en proteinrik kost och styrketräna. Rekommendationerna är förstås logiska, men hur effektiva är de mot dagens läkemedel? Det är oklart. Alltså, men, men enligt John Jakicic, professor i fysisk aktivitet och viktkontroll vid University of Kansas Medical Center, han undersöker nu patienter för att förstå deras verkliga beteenden när de tar de här eh, preparaten. Och, eh, ja, man är alltså på jakt efter preparat som alltså minskar kroppsfetthalten och bibehåller eller ökar muskelmassan. Och, och vet ni vad? Sånt där är ju patenterat. Tänk om... Ja... <hållt> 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 oh. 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 oh, oh. oh. Ja, men är det, det inte det? Ja, oh, oh, det är det alltså. Det där oh. jävla immaterialet oh. och patent. Och... Oh. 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 Och när du kan ta patent på... Ja, det kan de inte säga. Oh. om De kan inte ta patent på naturen, men sen har oh. de en jävla molekyl eller någonting. Ja. Och, oh. och folk bara hade förstått hälften är hur jävla skadligt det mm. för hela samhället. Så. Oh. Ja. Ja. Oh. Och Det här är länge sedan man intressera sig för muskel potentiella muskelförstärkande läkemedel som efterliknar muta mutationer som finns i vissa djur. Alltså Nästan komiskt stäffade hundar och nötkreatur. Ja, Belgian Blue och sådana här grejer. Mm. Och, och så Det var, det pågick aldrig några sådana grejer för människor då? Nej. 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 För då har de sagt det. Ja. ja. Mm. Men hur går det då med alla de här dopingtesterna då? Det åt helvete. Ja. ja. Vad ska oh, Arne göra då? Jag vet inte. Han får väl klippa sig själv med gensaxen kanske. Han har ju varit rädd för den i 20 år. Ja, Dess effekter och ja. jag vet inte vad han menar. Han har varit rädd för den sen tiden <laughs> Precis alltså. Mm. Ja. Jo du. Mm. Och Hennes och Maurits drar igen. Ja, ja de gör det. Ja. Amerikan blir beroende av vitt snus, Connie. Och stämmer mm. Swedish Match? Jag undrar varför till man inte bolaget för när man ändå håller på att stämma? Kan, kan det man verkar konstigt. Alltså? Eller lä, läkemedelsproducenter som man, man torskar på läkemedel. Ja. Ja. Jag bara stämma på. Och varför ta ansvar för sig själv? liksom Ja, men det är bedömt. dumt. Ja, och, mm. ja det, det försöker jag undvika så mycket. Som ja. Det. Det, verkar, det verkar bara jobbigt. Det är alltid bättre om det är någon annans fel. Mm. Jo men nej, man, man, man får ju förstå att saker som är förbjudna och sådana där grejer och, och köpa och sälja utan tillstånd och så vidare. Mm. Att, att det finns någon juridisk botten någonstans i det här. Det finns en kontrovers och så vidare. Så då kan man, ska man kunna ha rättsliga påföljder och så men eh, Samtidigt vet inte jag om alltså, man ändå måste ta ansvar för sig själv. Det tror jag är som jag, du, jag det. tror att det är som du säger alltså. Ja. Faktiskt. Ja. Ja, det, det är fan svårt att komma undan det. Ja men eller hur. Ja. Faktiskt, faktiskt alltså. Och jag menar ärligt talat, jag handlar för att prata, men jag vill inte växa upp i en värld där människor springer runt och sätter råta, rosa puffar på, på skarpa hörn och sånt som att jag ska slå mig. Nej. Jag blir idiot om jag har sådana människor som gör så åt mig. Jag kommer inte fatta, jag kommer inte överleva fem sekunder sedan utan dem. Ja. E mm. Ja. Och sen hon ryskan där på RT. Ja. Mm. Hon är bra henne. Ja. Raka kan man säga. Ja. ja. Hon var till och med råkare mot honom. Han hette ja. ja. Hon var ju till och med råkade mot honom men hon var mot getostexperten getos Bert. Ja just det. Så här säger hon bara rätt ut denna. We're not you and we don't like you much. Ja. ja, jag vet inte. det i kor och säger, det här säger och samtidigt som hon säger det så säger det och Putin vad de säger. Och... Ja. ja det... skruvas upp va? Ja men det gör ju det och mystiken ja, tätnar ja. förstår du också. Alla tre kopplas till byggarbetsplatsen i närheten av motorvägen och de är misstänkta för grov allmänfarlig vårdslöshet och grovt vållande till kroppsskada och otillåten miljöverksamhet. Flera gripanden alltså efter jordskredet. Mm. De har tydligen lagt massa schaktmassor vid sidan om och det tre gånger så mycket som de har sagt. Och, ja, och man ja. bara i när jag kom ihåg allting. Men det... Ja. Vi får man se. Ja. Vi får väl se vad det där visar. Vad det är där. Ja, men det, så är det ju. Hur, hur det är så är det fortfarande avbrott på vägen. <laughs> det är helt mm, säkert. Mm. Det är ett tag det. Så Ja. Det är speciellt alltså. Jag hörde en fågel kvittra här, vårfågel som flög förbi. Mm. Och det... Jag fortfarande en halvmeter snö där. Ja. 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 Ja, vad sa fågeln nu då? Han flög förbi. Ja. Oh. Oh. hans, eller hon var. Mm. påstod att Ja, nu här i helgen så, så kommer Serbien och berättar något om Anna Lind Okej, okay. det, mm. det låter jävligt intressant. Ja, vad visste Anna Lind om 9-11 tro? Förutom att hon blev dödad på samma dag, årsdagen, två dagar två år efter. Men, men uh, Mihailo Mihajlovic, han hette ju inte som man bytte ju namn. Hur fan kan man byta namn till den värsta krigsförbrytaren från den regionen? eller Det har du frågat mig förut. Ja, Jävligt ja, mm. konstigt, alltså. Mm. Mm. Vi får se. Påsken är ju återuppståndelsens mm. mm. tid. Om... Och nu, nu menar jag nog inte att, jag menar inte att Anna Lindh ska börja traska här i igen. Nej, nej. Vi får se vad som står uppe. Mm, precis alltså. Mm. Ja. Faktiskt. Och tänk om det visar sig då att nazismen och Isis har ett gemensamt ursprung någonstans. Om det visar sig att det har det så misstänker jag att det är inte minst då finansiell. Ja. Det tror jag också. För både nazism och isism och det är svårt att göra de här ismerna utan. Ja. Mm. Och vi, ja. Vet ja, mm. vi vet vilka som kontrollerar flödesstrukturen. Vi vet vilka som mm. kontrollerar bankerna. Det är, det är inte ISIS, det är inte nazisterna. Ja. Hitler kontrollerar aldrig bankerna. Nej. Det var Men inte Hitler som satt i den här jävla kommissionen som gjorde om Tyskland banksystemet mellan första och andra världskriget. Mm. Mm. Ja. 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 Det är speciellt, coning, det måste man säga. Mm. Det. Speciell höst, helt enkelt. Faktiskt. Speciell höst. Ja, för någonting. Det är vår för några och höst för någon annan, helt enkelt. Så är det ju. Mm. I det sommar här, så är det vinter på andra sidan jordklotet. klotet är ju sant. Ja. Ja, man undrar ju alltså hur det ska gå med allting. det gör man ju inte. egentligen Det är rätt så tryggt. Vi vet att det kommer bli bullrigt. Ja, ja. det misstänker vi. Det, är man... ja, det måste bli någonting För Det gick ju inte med korruption. Nej. De reagerade ju inte. Och upp och, upp och ner med priserna, det hjälpte inte heller. Nej, Nej. De klagar bara mer och mer och knyter även hårdare och hårdare. Men det är inte så att de... Och de säger så här konstigt... Ju, att, eh, ja, men Vad ska man göra, då? Jag kan inte göra det ja. mm. Du kan inte Definitivt. ta... Du, det är inte så att du kan gå ut och, och prata med fem av dina kompisar eller bekanta mm. eller vad som helst och kanske eh, komma på att vi, vi, vi tar fem var till. då, då så då har vi kommit upp i lite fler gubbar, helt enkelt. Än i ja. och, och så, gör gör så Tills till vi kommer överens om att vi måste göra någonting åt det där. och, mm. och, och Då har ni redan kommit på vad som är problemet. Ja. och Då kan ni börja med det, då, då, i grund och botten. ja Mm. Vad, är det vi... ja, vad är det viktigaste för samhället? Jo, det är arbetsdelningen. Det har ni hört mig säga tusen gånger. Då. Ja, och, och, och för att kunna bedriva arbetsdelning ja, Då måste man kunna byta varor och tjänster. Och då behöver man en värdeintermediär, ett betalningsmedel, alltså. Just det, som man kan växa Kan du ta det en gång till? Jag hängde inte riktigt med inte <laughs> <laughs> vad säga, ja, vad ska jag säga, Ja. Det är så, precis som du säger. Ja. Det, det finns, jag uttryckte så här, om de längst upp i systemet inte pratar om de här sakerna som är viktiga och avgörande, mm. de får vi som längst ner börja göra det. Och vi får se till att bli så många att de där uppe inte kan undvika att adressera till slut. Nej. Det, jag ser ingen annan väg helt enkelt. Nej. Nej. Jag Tack. önskar att jag gjorde det för det, det är inte det roligaste alla gånger. Jag hade gärna tatuerat mycket mer. Är, det, är, det, är, det, är, det, är det, det själva funktionsmässiga fundamentet till det här folkbildningsprojektet tror du? Eh, ja det tror jag. Ja det tror jag också. Ja faktiskt. Ja. Mm. Så är vi klara och tydliga med den punkten. Laga på det, man... ja, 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 ja. Mm. ja det är lite sådär alltså. Lite sådär ja, det... det handlar om folkbildning och det innebär att man får ta liksom ja, den pedagogik som man har helt enkelt och den förmåga mm. man har. För att bringa kunskap i det här. Mm. Och då får man ta de delar som man tror att man kan få gehör för. Då får du vara väldigt små delar ibland och ibland kan man ta större steg. Alltså. Mm. Och så ska man alltid ha i bakhuvudet att man är inte heller så där jävla pigg på att ändra tanke i språnget. Det är inte andra heller. Nej. Man får lägga fram och sen så behöver man inte, man behöver inte ta en konflikt, man får lägga fram saker och sen får det gro i dem. Mm. Och jag vet, jag, alltså det är flera människor. De har kontakt med nu, vi det här Bla, no, no, no. De, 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 de pratar med många Många säger nu, nu kommer de efter ett år. Fan, det där du sa, jag har funderat på det. Men, men, det, det är ett år sedan och sa någonting. Va? Det tar tid. A. Och igen, det är bara att titta på det här, det tar tid. Det så. En, en del tar det går ta det, ja, det, men det, men det, det är, Och det är ju ingen snack om att det här ger effekt. Det är ju bara att titta i kommentatorsfälten. <laughs> ja, så är ju alltid någon som tackar ja. för vad som har varit i de här sammanhangen. Så det är liksom ingen snack. Det här är vägen. Det här är meningen med livet. Alltså. Det är livet. Det är vad det är. Ja, det, det, det är. Det är att färdas med värdighet kan man säga. Ja. Den egna utvecklingen i det här tillsammans med andra. Mm. Det är meningen. Mm. Ja, med det så. Är... Man, kan, man kan göra ja. det till meningen i alla fall. Ja, kan det göra vad som gör. helst det är meningen. Men det men det, kan det är en bra Precis. mening med ja, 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 ja. Ja. Vi kan säga att, att en bra stund framgent kan vi tycka gemensamt tycker jag. att Det får vara en ganska stark del av meningen helt enkelt. <laughs> absolut. Vi är inte riktigt, det är inte semester än alltså, Nej. nej Framförallt inte. inte just nu alltså. nej. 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 Nu är det absolut det här det ja. ja, Så man kan säga att det här med Kinberg Batra, för reda partiledare och landshövdingen i Stockholm nu mera. Det, det är ju mm. liksom ett, ett slutbetyg, vi ska säga, på en fas i det här. Sista chansen att reagera. Ja. <laughs> Innan det blir större optik, bullrigare optik. Ja, helt an andra tongångar helt enkelt. Ja, ja. Absolut. Gå in i ett mer ja. ökande mm. tempo. Precis ja. Ja. Och med det kära vänner och Conny som är en kär vän också då. <laughs> så sen... oh God, jag. Vad jag fick komma med på det då. <laughs> <laughs> jag tänkte var tvungen att lägga till det. Så du skulle ja, ja. reagera lite. Du såg lite ja, avmätt ut. Där. Ja, ja, ja. ja, jag måste, måste göra sådär. Ja. så där ibland. Det. det är ett latent behov helt enkelt. Så här i mm, Ja, det är nog. Hjärtligt Hjärtligt Glad påsk till alla Måste jag säga och ja om inte Ja Gud vill annat vill jag säga men ja Vi får väl se vad som återuppstår helt enkelt I det här. Mm. Så är det. Tidens grums och mögel. En fantastisk påsk till er nu. Och så hör ni av oss igen senast på måndag. Mm. Glad Jag påsk!